Okej, så vi har Max och mig här. Och obviously, nästintill ingen grafik i Clover Alloy. Vi har lite här uppe. De här är bara dummisar. Det ska stå en historik av vilka event som har skett där. Men den här texten här uppe kommer fungera och den här grejen. Så vi startar igång. Jag klickar på T och då fick jag en liten platta här och vi har Max där borta på sin platta. Och så kan ni se här uppe vad som kommer hända. Så om 10 sekunder tar det för första grejen. Sen efter det kommer det shrinking event, så platform will shrink by 2,1 units. Och om vi står i hörnet nu så hänger jag med. Så att den kollar relativt vad jag står i på plattformen och flyttar mig relativt till plattformen. Vilket Roblox garanterat inte hade gjort för det första. Så redan nu har vi sett någonting som är... Åh, jag blev transparent! Jag hade sett det innan! Jag med. Nice! Yeah! Jag hade sett det innan. Cool. Okej, okay, recipients, increase events. Så här är fler personer kommer kunna få det. Så det kommer inte vi se att det händer för oss. Det är Unity det här har gjort det. Så här är create events. Fyra plattformar vill create eller will receive a crate. Så att vi kommer få lite lådor här som bara studsar iväg. Och det här är ju obviously mer fysikbaserat också än vad Roblox är så sett. Eller interaktioner rättare sagt. Det är mer fysikbaserat. Grow event. De blir större igen. Med fina animationer och sånt. Jag tror i Roblox bara puffar det va? Bara pang blir större. Jag I tror den det. nyare varianten så jag animerar den. Ah, okej. Jag är liten. Du fick dubbla av dem. Rising fluid event. Ja, det är det. Ja, okej. Ja, det menas. Den ändrade till lava. Jag trodde det var att den risar, inte att den vitt. Rotate event. Det här. Så här kan vi se att liksom Max låda till exempel åker av. Bara för att, ja det är fysiken bara. Som är hon. One play will be normalized. Jag blev normalized. Jag fick tillbaka min fina solidaritet. Undrar om jag blir jätteliten nu. Kanske? Nej, jag fick den. Ja, du fick den också. Jag blev liten också. Båda blir små. Lika smal som plattan just nu. Åh, jävlar, vi kommer få crates. Fan vad bra när plattan är sned. Jävlar. Hoppas de stannar på det här. Alltså. Teleport event. Kommer vi tele... Vänta, jag har random platform. Inte till spelaren. Åh nej. Åh, nu är vi båda på samma. Nu är jag här. Jävlar vad du är liten alltså. Hej, du är jättestor. Ja, du är skitliten. Du är typ som min arm. Två random events, står inte i mitten, det kommer bli ett hål. Den blir normalized och sen vriden, eller? Förmodligen. Eller så blir den dubbelvriden. Ja, det kanske var, ja. Så. Oj. Så som sagt, det är väldigt basic just nu och vi har faktiskt inte fått någonting av de mer intressanta grejerna. För att det finns också destructible terrain. Så får man typ en bomb och Jävlar, sånt. snabb nu. Vad jävlar. Har den åkt efter oss? Ho! Ja, den fan sveper den oss. Här, received a bomb! Ja, nu är plattformen helt åt helvete för att få en bomb här va. Men det fungerar! Och just det, timern är där också! Fan, nice! Nej, jag var fan på ett Nej. runder! Vad fan i hela helvete! Hur fan? Oj, vad snabb den här kommer nu. Jag blir den bara snabbare och snabbare varje gång jag får huddle in cirka. Och då hoppar jag över till den. Dör inte du Nej, nu? det där var en dålig idé. Fy fan. Och nu försvann ju hans plattform då eftersom han då. Vi ser om jag får något intressant på den här. Jag får en timebomb. Nu ser vi fan se den utan Max bara sparkar under den. Ja, men vad fan? Kan vi starta om gamet då? Till game. Jag vill ha revansch. Ni borde ha så att man kan rösta på events i Twitch. Det är faktiskt en sak vi har tänkt på den. Interaktion med Twitch. Så att man kan aktivera det så att Twitch-chatten kan välja vad man ska få. Sån grej. Vi har också tankar på att kunna göra 100-personsspel. Så att man kan vara 100 pers i samma match. Vilket hade varit nice om man vill köra med fans. Liksom. Om man vill köra med er, till exempel. 100 pers på samma. Fy fan, vad coolt.
One platform will rise by 5... Är inte det ashögt? Typ. En hel plattform typ. Det är nog exakt sådär högt, tror jag. Faktiskt. Jag är liten igen. Du borde give away nycklar till spelet. Det lär faktiskt bli så, tror jag. Vi lär ju ut nycklar till YouTubers, obviously. Det är ju det bästa att göra. Men jag ser inga anledning varför vi inte skulle kunna göra giveaways på nycklar också. I framtiden då, när det sker. Men vi kan lova att någonting faktiskt sker. Oh, two platforms will grow forever. Den har inte varit med om innan. Hur snabbt grower de? Ja, typ så här. Ja. Inte jättesnabbt. Nej, men det är ju bara bra. Fast jag har tre sådana på mig just nu, så jag mina tre gånger så snabb. Åh, oh, den blir snabbare och du får fler sådana på dig. Mm. Nu kommer vi growa varje mammut också. Vad tycker ni om mina fina sådana här dirt-plattformar? Den där buggen om att det är svart på den här sidan är fortfarande inte nog. Hade inte du... Personligen är jag fokuserad på robotens armar. Är du? Ser du att den är lite längre än den andra? Det, jag tror det är jag... precis det jag ser. Two platforms we converted to steel. Ja, men så får... Ah, okej, okay, ja. Steelplattformen. Och så kommer det säkert komma en bomb nu, bara för att de vet att bomben inte kan spränga upp en steel. Fan. Och så blir jag petrified. Ja. Två gånger. Och du. Nu kan du röra mig. Move to edge event. Kommer man kunna ändra kommer man kunna ändra utseende eller kan man bara vara en... Man kommer bara kunna vara en robot för att det finns en lore kring att man är en robot. Men man kommer kunna ändra utseende, ja. Förmodligen lär det väl typ bli hattar och ansiktsuttryck. Det kommer finnas en liten smile in i den här skärmen. Och sen färg också. Förmodligen. Det lär nog vara liksom det extent av hur man ser ut. Nej, inte den här igen. Ja, petrified igen. Jag blev just fri när jag är fast igen. Ja, men fan, du glider förbi mig här nu. Eller jag som glider förbi dig, nej. Det är jag som glider. Det är kul för att i Roblox hade man märkt detta så jävla lätt. Men nu är det så smooth, liksom, att hur man rör sig på plattformen. Att jag ser, jag kan lugnt tro att det är min plattform som drar sig ut nu. Och inte din. Ja, nu ska vi shrinka. Och din igen. Och din igen. Nu kan lika stå på min egna. Ja, nu får jag röra på mig igen. One platform will be normalized. Och du är liten också. Hej, tjena. Min blir normalized. Nu kan den smälla igen. Kom igen, bomben nu. Ett hål. Eller någonting. Hur länge har ni hållit på? Sen februari. Sen februari. Men däremot borde vi kanske säga att 2 eller 3 månader av den tiden har vi inte gjort någonting. Eller du har gjort. Du har faktiskt jobbat en del. Inte jättemycket faktiskt. Ah, okej. Okay. Oj, vad snabb jag kommer vara. Jävlar. Ja, du måste vara skitsnabb. Ah. Liten och snabb. Jag hade behövt musik också till det här spelet. Måste ta kontakt med Hubbe och fråga om man... Kommer ihåg när du gjorde stilplattan? Just det, jag visar nog det faktiskt. Jag har gjort om den sedan dess också. Men för nu har den inga hål i sig sånt. Finns anledning till det, men ingen idé att nämna det. Jag gillar det här. Det bara snurrar runt lite random. Typ ser ut som en egentligen. 6 platforms will be linked. Kan du vara linked 2 gånger? Jag tror inte det. Nej, okej. Okay. Kan man hoppa? Ja, man kan hoppa. Och jag har till och med fått extra högt hopp nu, tror jag. Jag hoppar fan högt. Infinite shrink event. Det låter bra. Jävlar.
Undrar om vi överlever detta. Det känns som det här kommer vara döden. Vertical grow, då vill inte jag vara på botten av din. Alltså. Åh, oh, jag var min. Okej. Okay. Jag lavar nu så pass nära också nu. 7 plattformar blir konvert steam. Tror du min blir det eller? Åh oh, jävlar, man får inte stå där nere. Ja, det blir alltid mindre också. Kommer det finnas bossar? Förmodligen inte. Bossar tycker jag är tråkigt med det vanliga. Kommer det bomber? Nu kommer det bomber! Ja, men båda är stil. Eller? Fang, de smällde. Du dog. What? Hur? What? De kommer väl inte ens fram? Eller smäller de ifrån en nudda lava? Ja. Ah, okej. Okay. Men där fick ni se typ 2 frames av destructible terrain. Jag borde inte kunna visa det, fan. Streamer där över egentligen. Jag såg en jättecool sån effekt nyss. Gör du? Mm. För jag överlevde. Ja, ah, just det, du överlevde. Ja, ja. Jag tror du menar liksom tidigare. Det är obviously mycket roligare med fler personer. Vi satt typ så här, vad var vi, 5 personer? Typ i för 4-5 dagar sedan eller någonting. Och vi lyckades bokstavligen spela det här spelet typ 2 timmar sträcka någonting. Och då hade man inte ens namn. Man kunde inte se vem som var vem. Även då var det liksom kul. Man kunde inte heller se ens vem som fick eventen heller. Nu kommer det ut en liten liksom ruta med stamsite där liksom. Så redan sen dess har det ju uppdaterats en del. Men oops. Blev teleporterad. Vi bytte plats. Marcus, hur ska man börja lära sig programmera? Alltså, jag har inte gjort det på ett bra sätt. Jag frågar hellre Maxbox, hur ska man lära sig programmera om man vill? Ja. Det är en bra fråga. Det känns som någonting som bara... Bomber! Bomber, nice. Jag kommer hit. Ja, det står att det är 1 minut kvar på den här nu. Undrar vem som har designat den här bomben? Den ser fan riktigt bra ut, jag gillar den bomben. Den kommer vi nog inte behöva ändra. Lådan ser också riktigt bra ut, tycker jag. Det är typ mycket lättare att göra. Nu kan bomberna försvinner. Ja, nej. Glidit av! Nej! Fy fan, vi måste lägga mer friktion på den här bomben. Nej, just det fast. Ja, men jag, för mig är det lugnt. Man borde nästan göra att det kommer en isklump runt dig typ, som andra kan använda för att hoppa upp på typ, eller någonting sånt. Det här kanske var kul. Move in a circle. Vad kommer spelet heta? Vi har faktiskt ett namn för det, men jag vill inte säga det. Mestadels för vi vill ju trademarka och copyrightskydda det och sånt. Så. Bomber. Nu jävla på min plattform. Ja, nej, din är det till och med. Är det här min plattform? Mm, det här är din, ja. Whoops. Jag trodde jag stod på din. Oh, kan du ha på mig? Jag gillar, ni kan ju ett spel i Rec Room. Där kan man göra sjuka spel. Det kommer försvinna. Nej, men skojar du mig? Alltså, det är för fan helt sinnessjukt detta. Och vi har inte fått något hål eller? Det finns ju en hålevent också. Mm. Alltså fy fan, alltså det här. Kommer man kunna typ unlocka eller köpa ett nytt utseende för sin egna plattform? Och köpa ett nytt utseende för sin egna plattform? För, det är inte någonting som vi har tänkt på riktigt. Förmodligen inte i starten i alla fall. Men om det här spelet hade blivit populärt, då obviously kommer vi fortsätta och developa det liksom. Vilket... Oh! Och trä! Oh, nice! Jag gillar den här trävarianten. Vänta, har jag buggat någonting där? Nej, okej. Nu är den här trät jävligt tjockt, så att jag vet inte riktigt hur det är. Ser lite knasigt ut. Nej, det ser inte så jävla dumt ut faktiskt, även när den är så tjock. Du, Max, hade vi kunnat göra att när lavan åker upp så här, om det är en träplattform till exempel, eller is som det är nu,
så fräter den sönder det. Så att hade den åkt upp efter det så är den avkapad helt i botten. Jag skulle nog inte rekommendera att göra så. Det tar för mycket min eller för mycket kraft eller att göra det varenda frame. Ja, förmodligen. Ah. Okej. Okay. Nej, då skippar vi nog det. Däremot smälta borde ju faktiskt isen göra. Man kan ju bara shrinka den. Sant. Som en smälteffekt. Och shrinka den åt det hållet. Jag fick ett hål. Ja, fick du ett hål? Nice. Kolla på det där hålet nu, guys. Nu ska ni se det där hålet. Alltså. Det är typ destructible terrain, det är typ det jag har jobbat mest på. Typ. Och så händer ingenting här. En mina! Du jag drog däck. Och jag drog däck. Så det enda vi har fått se är ett hål. Det är allt. Fan. En bomb och streamen slutar. En bomb som jag inte dör av och streamen slutar. Vi måste se en bomb. När kommer din nästa tech-video, Marcus? Den skulle faktiskt komma idag. Jag satt och redigerade den igår som fan. Det är en guide på hur man sätter upp OBS för att streama med YouTube och Twitch. En mer ganska in-depth tutorial faktiskt. Jag berättar mer om hur alla saker fungerar och rekommendationer och massa sånt. Men det är nästa video i alla fall. Sen efter det så har jag en video där inspelar också som är hur du sätter upp scener och sånt i OBS på ett lätt sätt. Och hur du navigerar OBS typ. Så man förstår hur man använder det. Så med de två visarna borde man kunna sätta upp en stream jävligt lätt. Fyra players will slow down. Kul! Varför ska han level up? Level up håller jag fortfarande på med. Det är bara det att member earn är den nästa grej jag håller på med just nu. Och den, jag vill att det ska bli klar innan jag får ett avsnitt för det. Så. Varför är du så jävla hooked upp, Max? Bara att du är längre ner. Va fan? Du kan komma upp nu om du vill. Ja, jag vill gärna komma upp. Tack. Tack, tack. Nice. Och du. Det är typ första movet där var det enda som gjorde någon skillnad egentligen. Bara för ja. Men ja, tack så mycket för att jag kom upp hit. Alltså. Randomisa inte din rotation bara. Vad fan? Vad var det jag sa? Det här kommer typ en mina kanske hålla sig på. Kommer du med Bonecraft? Den videon gick helt okej. Okay. Jag funderar fortfarande på det. För att problemet är att om jag gör det, även om Kimano lyckas bygga basen så streamvänlig och allting sån här. Även då så vet jag inte riktigt vad bomb. Jag ska göra riktigt. Liksom. Ah, en bomb. Där nere eller? Den sprängdes i lavan. Jävla sprängdes i lavan. Fan, jävla skit. Jump height. Jag kan hoppa lika högt som min fot typ nu. Nu borde jag en sticky bomb. Oh, gas. Kanske. Ja, det här har vi inte sett faktiskt. Att lavan blir gas. Ja. Det går inte i lab experiments. Den kan också bli vatten. Men, och vattnet ser asgött ut. Även fast det inte är någon textur eller någonting. Streamen slutade med en bomb förra veckan också. Vi borde alltid köpa det. Streamen måste alltid sluta med en bomb. Vad som händer? Jävlar. Min platta är ganska stor nu, tror jag. Mm. Det är nästan hela arenan, liksom. Och shrink by random amount. By the way, varför kom det en random vilsna bunna video mitt från ingenstans? Jag hade ingenting att klippa. Och folk har frågat så himla mycket om vilsna bunna. Så tänkte jag, fan, jag lägger upp en sån. Det finns typ 3 avsnitt kvar det kanske. Eller någonting. Sen är contentet slut liksom. Nu är min nere i ångan liksom.
Nej, vad fan ska den spinna också? Och så kommer den slå till med den där. Åh, oh, jävlar. Ja, vad kul att man... Jag kan bara typ gå framåt hela tiden. Så bara... Perfectly går jag. Ja, en timebomb nu behöver jag. Den bara skrapades av direkt som ingenting. Jump height will increase. Hoppas det är jag, för jag har väl ingen jump height. Den tar oss nu typ, eller? Fan, den är så nära oss att det... Sinnessjukt! Mer bomber. De kommer säkert att rinna. Direkt. Vi kommer inte få se. Där nere kommer en bomb. Ja. Så mycket bomber som inte får se the light of day. Oh, teleport. Nice. Nice. Ja, jag teleporterar till dig. Nej! Hon försöker hoppa utanför så att jag ska... Ja. Teleporterar. Jag kan inte hoppa, du vet. Så jag har ingen... Jag har fan inget hopp. Jag hoppar nu. Alltså jag bokstavligen försöker hoppa medan jag går. Händer ingenting. Det här är fan den värsta situationen att hamna. Jävlar vad stor du blev! Jag kan inte se någonting för jag är inuti dig. Åh, oh, det tog mig nästan. Fy fan, du har blockerat min kamera. Den där buggen måste vi fixa. Okej. Åh, fy fan. Åh, shit. Shit. Jag blev upp i luften spel. Nej, jag är så långsam att jag inte kan göra någonting. Fan, min egna platta dödar mig, vad fan. Nej, inte ner gasen, det är inte bra. Inte bra, jag är ner. Fan. Åh, min fan. Inte bra. Men du har ändå gjort att det är en fyrkant av gas nu. Nej, jag ändrar den lite grann. Ja, okej. Okay. Vi har fortfarande fått se en bomb. Nu har det gått 10 minuter sedan sist vi sa det. Vi har fått sett ganska många bomber, men de har försvunnit. Ja, vi måste vänta en minut. Alltså, ja, om det går så här. Eller rätt sagt. Just nu så är vi bara 2 pers. Och sakerna sker på typ så här 6 pers. Så vi får ju flera saker på varje platta typ. Så hade vi varit fler personer, då hade vi mycket lättare sett bomberna. För att det är mindre saker som händer. Så. Vad dumt det ser ut. Du åkte ner samtidigt så jag blev längre. Så du så här satte dig i mitten av min. Hej. Kommer det finnas open lobbies som man kan köra med randoms? Eller måste man join en host? I början lär det bli join en host. För vi måste hosta servrar i så fall. Och det är lite problematiskt. Jag vet, det kan säkert hända att vi... Alltså, att man kan joina en host som är oss. Att vi bara uppe en server för 100 pers till hela tiden. Någonting sånt. Man kommer säkert kunna spela själv också. Egentligen, varför inte bara överleva? Bara öva på att överleva på en platta. Nej, jag vet inte. Jag är osäker på det. En mina. Gå på den, då får du se en explosion. Ja, för den är instadöd, va? Den bryr sig inte om hälsan alltså. Ja. Ja. Det måste vi fixa så att den är på hälsan. Man ska nog överleva en mina, tror jag. Någonting. Eller, ja, vi kan ha fixat så att man överlever bättre desto längre ifrån minan du är. Typ. Mm. Tja! Jag tänkte att jag skulle ta och linka den här plattformen med min plattform. Är det okej? Okay? Jag antar det. Ja, nu har jag gjort det. Härligt. Då hade jag inte kunnat säga någonting nu. Vertical shrink event. Ja, det känns som att det kommer påverka min platta men inte din lika mycket. Ja. Nej, det skulle hålla på så här. Det här gick inte. Ja, här är det bara en över. Mm. Rotate by random amount. Nu kommer alla rotera. Fan. Ja, det kan fortfarande komma bomber på min platta. En mina borde avläsa andra minor och bomber i närheten. Det gör det, faktiskt. Så sprängs en bomb och det andra bomben i närheten, då blir det en kedjereaktion.
Den kedjereaktionen är jävligt snabb just nu, så den kanske till och med borde sänka ner. De här har vi inte sett. Tunnor. Explosive tunnor. Jag ser dem inte längre. Nej, så här, de försvann direkt också. Allting som jag vill visa bara försvinner ner i lavan. Smäller de när de kommer i lavan? Ja. Bra. Perfekt. De tunnorna som ni precis såg där, de är praktiskt taget passiva bomber. De sprängs inte av sig själva. De kan bara sprängas som en kedjereaktion. Eller landa i lavan. Det vill säga en kedjereaktion, för det är ju fortfarande... Kommer ni animera lava? Ja, vi kommer göra mycket med den här. Det ska inte vara en låda. Jag är petrified. Ja. Ja, det. Men jag rör i huvudet, ja, så att... Men... Där... Och jag dog. Alltså, jävlar! Nu måste jag nästan avsluta ändå för att vi ska ens hinna gå till butiken. Alltså, jävlar, det är skit alltså. En enda jävla bomb ska hinna sprängas. Går du inte att få en bomb? Jo, men då måste jag öppna Unity och då kunde inte Max joina. Jag vet till och med hur man får en bomb. Den koden kan jag. Ni borde ju ha såna där... Vi borde ha debug-menyer egentligen. Eller typ ifall ni bara klickar på en tangent så hen spanar. Vi borde bara egentligen ha en hel debug-meny där du bara kan klicka på alla olika event. Och så när du klickar på dem så bara händer det direkt när du klickar. Jag slipper man vänta för att någonting händer ifall man vill testa. Ja, men det går ju att testa sånt redan. Ja, men 1992 låter sånt. Nej, så. Vi har faktiskt aldrig någonsin testat någonting med 1.2 typ. Det går säkert på något sätt. Jag testar jätteofta med flera personer. Be Max att gå på mina. Ja, Max ville offra dig för science. Min plattform kommer försvinna om jag går på den, så du kommer inte se någonting. Det går inte ens att offra sig för science. Ja, det var så. Bomber! Åh! Bomber på rena plattformar! Jävlar! Okej, två stycken här. Till och med kedjereaktioner också. Den är upp och ner. Ja, den ena är upp och ner. Det är svårt att se den. Timer. Ja, det står 74. Crates! Okej, okay, random shit nu så vi kan liksom... Kommer en crate flyga av explosionen nu? Det gör den inte, va? Nej. Det borde den nog göra sen, men... Det... Om du åker mitt till mitten, då kan du knuffa ner bomberna potentiellt. Nu! Det här går jättebra. Det är ju för fan helt otroligt! Jag är arg. Jag vill ha en enda jävla bomb som exploderar. Okej, linkar event. Nu bomber. Så vi får typ 40 bomber på en gång. Och så ska de rotera och skit alltså. Jag är arg. Och där försvann den där lådan också. Den ska vi inte heller få. This is why we can't have nicer things. Och nu ska de växa för alltid. Alltså. Fan. Jag är hungrig. Nu har du hypat ut bomben som fan. Animationen får fan vara tjusig. Den har ingen animation. Nej, det vill det ingen animation. Exakt. Det som imponerar med den är att den äter i terrängen. Det är destructible terrain. Det är det som är det imponerande. Och ni såg hålet förut. Den är också i den liksom det stadiet destructible. Oh, jag puttade av mig jävla... Folk förväntar sig världens explosion, animation, det, allt. Det kommer vara... Det kommer bara vara... Puff! Och så är det borta. Men det kommer vara borta på platsen där den låg. Och det är det som är grejen med det. Nu har jag växt upp och så här... Det kommer vara, det kommer vara. Explosionen Newken skrev game. Ett hål. Ja, ett hål. Ja, kolla, det kommer vara en sån fast perfectly. Alltså det här är ju också imponerande i sig. Men det här ser så tillgjort ut. Det ser så perfect ut när det är ett hål. Bara för att, och det är alltid i mitten så att man liksom, det kommer alltid vara samma. Så det här hade vi kunnat fejka. Vi hade kunnat gjort att plattformen blev en plattform som hade ett hål i sig.
Men det vi inte kan fejka är destructible terrain som vi vill se! Jag vill se Maxbox hårda arbete, men den vägrar visa mig. Jag trodde aldrig jag skulle säga detta, men jag vill se en explosion. Kommer hålet kunna bli större eller förminskas? Ja! Det är det som är det imponerande. Ni ser att det här hålet blir mindre här. Även om ni fick en explosion precis på kanten eller någonting sånt. Det hålet kan bli mindre ifall plattan expanderar eller förminskas. Vilket är det som är det coola i det. Och plus att det här är liksom exempel, så kan jag stå i det här hålet nu. Det är inte liksom bara visuellt. Så att i vissa fall så kanske det bästa är att stå i hålet. Vilket är, jag tycker det är skitintressant. Jag tycker det är en sån kul grej. Och när vi spelar in trailern till det här spelet, Max, då kommer jag vilja att vi spelar så mycket att vi kommer hitta ögonblick där sådana grejer sker. Och det är det enda vi tar med i trailern. Ja, men... Plus att jag kommer nog tvinga dig att programmera in massa cinematiska kameror. Bara så att du är okej med det. Jag kommer vilja ha smooth cam med inzoomning och ändra fov och det ska vara allt. Jump height will increase. Kolla, nu har jag en A-stor här. Jag kan gå in i mitt lilla hål. Kolla, det här är trailermaterial redan nu för fan. Kolla, jag har djupt det helt i hålet. Jag har gjort en trailer av det som är spelet just nu, så som det ser. Men putt inte ut med hålet nu för fan. Nej, men vad fan ska du putta ut med hålet? Vad fan? Nej, jag tänker ställa mig hålet igen. Tänk om min plattform krymper nu. Åh, undrar om det kommer mina ner hit. Jag kan gå på en om den på din. Men det gjorde den inte. Oh shit, den tillåter mig inte att komma ut. Typ. Och när jag kommer tillbaka nästa varv så kan jag gå på den så ni kan få se en explosion. One player will be normalized. Oh, när du går till min platta här, då kan du... Där. Max, jag tar med mig två miner här också. Ja, bra. Vänta, jag hover upp hit. Så att jag är safe. Nu kommer ni även få se den explodera ett redan exploderat hål. Eller inte explodera, men ett skapat hål. Så. Och om du spränger mina precis på din plattform bredvid min så smäller väl min med. Mm. Ja, så att då kan du till och med kedjer... Och så välter den av, obviously. Men du kan smälla dina. Här. Ja, kolla, vi fan. Ni såg. Ni såg. Ni såg så mycket så det ekar. Ni såg. Ja, det är klart vi ska ha ljud, vi ska ha effekter, allting och musik och allting sådär. Och även de här, eller ni ser den här arenan just nu, vi ser ju in från utsidan. Så det är bara ingen kulling på bakgrunden här. Så här, egentligen är det en fyrkant men man kan inte se den från utsidan liksom. Den ska ju obviously också vara typ en, ja, någon force shield och sådana här grejer med bakgrund. Vi ska ju obviously fixa till detta spelet. Det här är en väldigt tidig beta, så att, jag menar... Alla blundade och blinkade och tittade på oss medan solen syntes. Nej, ni såg ju fan, sluta med hela skiten. Ni såg, nu får ni inte se något mer i det här spelet förrän det praktiskt är klart förmodligen.